Nå, låt oss byta ämne. Vi har ju fått nya opinionssiffror i veckan och det visar att det går hyggligt för Moderaterna sen partiledarbytet. Ulf Kristersson har ju fått en flygande start. Minst sagt. Men det är ju inte konstigt. Moderaterna har ju äntligen liksom vaknat ur den här hypnosen och kommit tillbaka till sitt rätta liberala jag, där man envis står upp för skattebetalarnas rättigheter, där man menar att vi behöver en stark rättsstat för att vi ska kunna leva i trygghet. Alltså det som hände 2011 när man tecknade avtal med Miljöpartiet om att ge till och med papperslösa rätt till skattebetalarnas välfärd. 2013 när man tystade Tobias Billström när han pratade om volymer och du var ute och snackade om att han borde avgå för någonting som faktiskt anses vara ganska rimligt idag. Den viljan att stå så långt bort från Sverigedemokraterna som möjligt gjorde ju att man tappade sin ideologiska kärna. Och nu har man äntligen börjat komma tillbaka och slutat anpassa sig efter SD. Och det tror jag är bra. Det gör att man nu får kraft igen. Alltså jag tror att de har ökat i opinionen därför att dels att det är väldigt mycket medial uppmärksamhet. Det är otroligt mycket det har varit ett tag. Han är ju lite grann favorit för medierna, tror jag. Han är lätt att ha att göra med så här och prata. Och sen beror det på att de har ökat också därför att de har snott röster från SD. De har anpassat sig till deras politik. De har inte anpassat sig. De har slutat anpassa sig. De har gjort i viss mening. Men jag tycker det här är bra på sätt och vis. Därför att nu blir Moderaterna ett klassiskt högerparti. Och det betyder att höger- och vänsterkonflikten blir tydligare i svensk politik. Och det ska man vara jäkligt tacksam för. Därför att när den är tydlig och klar, då blir det svårare för de här högerpopulisterna i SD att kunna framträda på starkt. Så det betyder mycket på lång sikt. Men om vi ser här, upp 3,2%, Eva. Det är bara back to normal. Nu är Moderaterna lite lägre, men ungefär där, där valresultatet var förra gången. Alltså 2010 så var ju Moderaterna på 30%. Nu ligger de på 20-22. Men de gjorde ju bort sig under en period för att de har bara fått tillbaka sina vanliga väljare. Det är inte tillbaka på någon sorts normal. Det är inte men någon har det inte med Kristersson att göra? Alltså. Jo, det är klart, men han har fått tillbaka till normalnivå. Ligger Moderaterna på den nivå där de ansågs ha ett katastrofresultat? Det är inte han som valet 2014. Fast det är en skillnad mot tidigare. Alltså under Reinfeldts tid så hade de ju anspråket på att vara ett brett parti, statsbärande för alla så att säga. Man kallar sig för Nya Arbetarparti och sådana saker. Och nu har de ändå blivit mer av ett, jag vill säga ett klassiskt högerparti, va? I god mening. Alltså. Och då tror jag det blir svårare att ta den här rollen att, så att säga, stå för det breda statsbärande. Så att säga. Det tror jag blir svårare. Alltså tipset är väl att de hamnar någonstans på kanske, som du säger, normal nivå här. Jag tror att fler och fler människor blir medvetna om att vi behöver vara noggranna med ekonomin och att vi behöver uppmuntra människor att arbeta, starta företag, att det är bra för alla. Och den linjen är inte längre någonting på ytterkanten. Ja, det tror jag är positivt att människor känner egen kraft. Jag ska få välja själv. Jag ska få belöning för mitt arbete. Ja. Och det kommer locka dem till Moderaterna. Ja, det var ju ändå en viss skillnad på den tiden när ledande moderater kunde ställa sig upp och hylla kollektivavtal och sådana saker. Då gav de ett sken av att stå för både löntagare och företagare. Men vad som har hänt är ju att centerpartister har gått tillbaka. Alltså de som röstade på Centern under en kort period går nu tillbaka till Moderaterna. De som har gått, några som gick till Sverigedemokraterna har gått tillbaka. Det är spännande att det är några från de här osäkra väljarna som har kommit. Och det är lite höger-vänster tror jag som spelar roll. Alltså 2010 då var ju Socialdemokraterna och Moderater lika stora. Sen så i valet 2014 så blev Socialdemokraterna Hyggligt förväntansfulla.